Hej mina vänner! Välkomna! I den här filmen pratar vi om kroppens olika delar. Och ni får också vanliga prepositioner som vi använder med kroppsdelar. Och också verb. Vad gör vi med de olika delarna? Det är superviktigt att kunna olika delar på kroppen när vi ringer till sjukhuset. Vi ska till exempel förklara var vi har ont. Men också när vi skriver beskrivande texter för att beskriva personer om de har en stor näsa eller de har lite utstående öron som jag har faktiskt. Då är det väldigt bra att kunna kroppsdelar. Glöm inte att det finns undertexter på svenska men också på många andra språk. Och som vanligt i slutet av filmen har vi ett test så att ni kan testa era nya kunskaper och se vad ni har lärt er. Detta är en lektion för alla nivåer. Jag tror att det finns ord här som ni inte kan. Även om ni är duktiga på svenska och har kommit långt. Vi börjar direkt och tittar på första bilden, ett huvud. Och ni ser en röd ring här på bilden som visar ett huvud. Och man säger att jag har ont i huvudet. Okej? Så man har ont i alla kroppsdelar säger man att jag har ont i. Jag har ont i örat, ont i armen, ont i benet och så vidare. När vi använder kroppsdelar, alla kroppsdelar är substantiv. Ett huvud, en näsa, ett öga, ett ben. Då använder vi dem i bestämd form. Och sen också om vi fryser, då använder vi prepositionen om. Jag fryser om fingrarna, jag fryser om öronen. Okej? Vad kan vi göra med huvudet? Jo, vi kan skaka på huvudet så här. Oj. Jag skakar på huvudet. Man kan också slå sig i huvudet. Man kan slå sig, givetvis, men det är inte så vanligt att man slår sig själv, men man får ont, man slår sig i huvudet på någonting. Vi går vidare, vi har en nacke, det är här bak. Många som sitter länge framför datorn eller som är stressade, de har ont i nacken. De är spända och har ont här bak. Jag brukar knaka min nacke så här ibland när jag sitter för länge, stretchar lite axlar och nacke. Ett ansikte, det är ju hela den här biten. Man kan ha ont i ansiktet, man fryser om ansiktet när det är kallt och blåser. Och vi tvättar ansiktet på kvällen till exempel. Vi har en panna, det sitter här uppe. Man kan ha ont i pannan. Man kan också, när man spelar fotboll, att man nickar en boll. Då nickar man bollen med pannan. Man kan också rynka pannan så här. Alla de här, det är rynkor, så man kan rynka pannan när man blir förvånad till exempel, eller kanske arg. Jag vet inte när ni rynkar pannan eller när ni tänker. En näsa har ni på bilden. Man kan ha ont i näsan, man kan frysa om näsan och vi använder näsan till att lukta. Vi luktar med näsan. Vi har också två
alltså den här längst ute på näsan heter nästipp. Nästippen. Och de här hålen där vi andas in luften, de heter en näsborre, 2 näsborrar. Så det är de här extra orden som jag tror ni kan lära er i den här filmen. Vi har ett öga. Vi har 2 ögon. Man kan ha ont i ögat om man får in någonting i ögat. Man kan titta med ögonen, se, blinka, stirra. Det finns många verb som vi gör med ögonen. Här uppe på bilden ser ni att här är det ett ögonbryn. Sen om jag blundar, konstigt, jag kan ju blunda med ögonen också. Det glömde jag skriva. Verbet blunda, det gör man när man stänger ögonen. Och här, detta på ögonen här, det kallas ögonlock. Och sen har vi de här håren här, de heter ögonfrans, ögonfransar. Och sen de här runda bollarna inne i ögat heter en pupill. Så inte bara ett öga, utan det finns ju många andra ord. Ögonbryn, ögonfransar, många kvinnor när de sminkar sig, de fixar ögonbrynen, målar ögonfransarna till exempel. Vi har ett öra, 2 öron. Man kan ha ont i örat, ont i öronen om man får öroninflammation. Man fryser om öronen. Vad kan man göra med öronen? Man kan lyssna och man kan höra. Vad är det för skillnad mellan lyssna och höra? Jo, man kan säga att lyssna, då är det att du försöker koncentrera dig att aktivt lyssna efter något ljud. Du lyssnar på radio, du lyssnar på musik, du fokuserar på att lyssna. Men höra, du hör någonting av, inte med vilje, av slumpen kan man säga. Att helt plötsligt så hör du ett ljud. Men det är inte att du aktivt lyssnar. Okej? Vi har en kind och 2 kinder, och ibland när det är kallt ute då blir man röd om kinderna. Man kan också bli röd om kinderna när man skäms eller när man är blyg till exempel. När någonting är pinsamt, ja då kan man bli röd i ansiktet också i och för sig. Vi har då en mun. Vad kan vi göra med munnen? Vi kan gapa, prata, skratta, vissla, tugga. Tugga gör vi med tänderna. Och vissla kan man ju också diskutera att man gör det med läpparna. Man formar läpparna och man pussar med läpparna. Så vi har en ovanläpp och underläpp här. Och sen har vi våra tänder, en tand, många tänder. Och sen inne i munnen har vi en tunga. Okej, så detta är mun, men vi har läppar, tänder, tunga. Sen kommer vi till hals. Den har vi här. Man kan frysa om halsen, man kan ha ont i halsen också. Vi har en haka längst ute här, längst nere på vårt ansikte har vi en haka. Vi har en axel, vi har 2 axlar och man kan rycka på axlarna så här. Jag vet inte. Jag vet inte. När rycker man på axlarna? När brukar ni göra så här? Jag brukar göra, jag vet inte. Jag vet inte. Man rycker på axlarna så här. Vi har en arm och det är ju hela den här. Hela denna delen är ju en arm. Men vi har ju den här delen, det är en handled. Och den här delen är en armbåge.
Okej? Handled, armbåge. Och man kan ju göra många saker med våra armar, men jag har skrivit här att man kan bryta armen. Visste ni också att man kan bryta arm med en annan person för att se vem som är starkast? Ni vet, man sitter så här på ett bord och den andra personen håller och så ska man se vem som är starkast. Bryta arm heter det. Sen går vi vidare. Längst ute på vår arm har vi en hand och vi kan klappa, vi kan slå, vi kan peka och vi kan knipa så här med våra fingrar. 1 finger, 5 fingrar. Och varje finger har ett namn. Vi har lillfinger, ringfinger, det är där vi har våra ringar. Vi har långfingret för att det är längst. Långfingret. Vi har pekfingret. Vi pekar med pekfingret. Och vi har vår tumme här. Och på våra fingrar här så har vi en nagel. Och jag har ju då 10 naglar. Vad gör man med en nagel? Man måste ju klippa naglarna varje vecka. Man kan riva som en katt. Man kan riva någon så här med naglarna. Men man kan också bita om man är nervös. Att man biter på naglarna. Brukar ni bita på naglarna när ni är nervösa? Eller vad gör ni? Jag brukar inte bita på mina naglar. Vi har då en mage. Den sitter här. Och när jag är hungrig så brukar min mage kurra. Kurra är när magen gör ljud. När det kommer ljud från magen för att man är hungrig. Och här nere också på bilden så ser vi en navel. En navel. Jag vet att det finns kvinnor som brukar pierca sig. De har en ring i naveln eller en stav i naveln till exempel. Ja. Vi har då ryggen. Det är hela den här baksidan från halsen och ner till midjan. Vi har de här 2 skulderblad och sen har vi längst nere har vi ländrygg. Ländrygg. Och jag har ganska stora problem med min ländrygg. Jag får ont när jag sitter länge i ländryggen. Ja. Sen ser vi inte det här på bilden och jag har glömt. Men där jag sitter, när jag sitter på stolen, det heter ju rumpa. Jag sitter på rumpan. Man kan också säga en gump. Jag sitter på gumpen. Rumpa. Ja, det finns många namn för det man sitter på. Vi har också, det är kanske ingen kroppsdel, men när vi pratar om midjan. Midjan är där, ni vet, man brukar ha ett bälte i sina byxor runt midjan. Och alla vi vill ju ha en smal midja, eller hur? Det är midja. Sen har vi ett ben, och ett ben är ju hela benet. Vi kan springa, gå, hoppa och också bryta våra ben. Och de olika delarna, längst uppe har vi ett lår. Och vi pratar om framsida lår och baksida lår. Och jag har spelat fotboll i stora delar av mitt liv. Och jag fick alltid en skada i baksidan av låret. Alltså bak på, under rumpan. Nedanför rumpan. Sen har vi ett knä. 2 knän. Detta är armbåge. På handen är det, eller på armen har vi en armbåge. Och på benet har vi ett knä.
Sen på baksidan där under så har vi en vad. Och en vad, det är egentligen en muskel. Vaden, vadmuskeln. Vi kan spänna den. Precis som man spänner muskler så kan man spänna vaden. Sen har vi en fot. Vi har 2 fötter. Vad kan vi göra? Vi kan sparka med foten. Vi har också under foten så har vi en häl. Alltså vi har tår, vi har 5 tår. Och sen längst bak har vi då en häl. Och vi har stortån och lilltån. Sen vet jag inte vad de andra tårna heter. Men stortå och lilltå. Och detta är en fot. Och vi har en häl. Nu har vi gått igenom många olika kroppsdelar. Nu är det dags för er att testa er på era kunskaper. Ni får en mening och ni får en bild. Och så ska ni sätta och skriva in rätt ord. Om man äter för mycket godis kan man få ont i. Och så är det första bilden längst uppe. Vad kan man få ont i om man äter för mycket godis? Nummer 2. Jag fick ont i när jag böjde mig ner och skulle plocka upp pennan från golvet. Nummer 3. De här byxorna är alldeles för små i... jag klarar inte knäppa knappen. Vad heter nu den här där man går nedanför magen runt hela kroppen? Vad har man där? När Sara började prata med mig blev jag helt röd om... Ja, vad heter nu detta här? Och vi pratade när man är blyg, när något är pinsamt, när man blir generad. Generad, får ni titta i lexikon eller lyssna på undertexterna, läsa undertexterna så ser ni vad det betyder. Och sista här, knäpp jackan ända upp så att du inte fryser om denna delen här. Pausa videon, skriv hela meningar med rätt kroppsdel och rätt form. Det kan vara singular, plural, obestämd form, bestämd form. Nu tittar vi på rätt svar, okej? Så nummer 1. Om man äter för mycket godis kan man få ont i magen. Jag fick ont i ryggen när jag böjde mig ner och skulle plocka upp pennan från golvet. De här byxorna är alldeles för små i midjan. Jag klarar inte knäppa knappen. När Sara började prata med mig blev jag helt röd om kinderna. Knäpp jackan ända upp så att du inte fryser om halsen. Okej? Det är totalt 15 frågor. Jag tror man kan ha 16 rätt är max. Nummer 1. Jag råkade få ett litet spik i. Det fastnade precis under hälen. Nummer 2. När jag trillade från cykeln bröt jag båda. Och nu är de gipsade. När du vinkar använder du vad? Den här delen. Nummer 4. Jag ramlade baklänges och slog i golvet. Min mamma vill att jag ska ta hål i... Okej, vi tittar. Pausa. Skriv rätt mening med rätt ord. Okej, vi tittar på rätt svar nu. Jag råkade få ett litet spik i foten. Det fastnade precis under hälen. När jag trillade från cykeln bröt jag båda benen och nu är de gipsade. När du vinkar använder du handen. Ja, du kanske vinkar så här, då använder du fingrarna. Okej. Men man kan också vinka så här. Jag ramlade baklänges och slog nacken i golvet. Min mamma vill att jag ska ta hål i örat eller i öronen. Sista 5 frågorna. Jag spräckte min
när jag ramlade i trappan. Vilken tur att jag inte slog ut någon. Nummer 2. Din är helt sned efter slagsmålet. Jag tror att du kan ha brutit den. När man nickar i fotboll använder man sin... Nummer 4. Det var så högt ljud inne i fabriken så jag var tvungen att hålla för mina... Och så sista. Mina rinner alltid på sommaren eftersom jag har allergi mot pollen. Det är sant. För min del, jag har allergi. Så näsan rinner och ögonen... Oj, nu sa jag rätt svar. Rinner. Vi tittar på rätt svar. Pausa, svara och sen fortsätter vi titta på filmen. Okej. Nummer 1. Jag spräckte min läpp när jag ramlade i trappan. Vilken tur att jag inte slog ut någon tand. Nummer 2. Din näsa är helt sned efter slagsmålet. Jag tror att du kan ha brutit den. Nummer 3. När man nickar i fotboll använder man sin panna. Det var så högt ljud inne i fabriken så jag var tvungen att hålla för mina öron. Och så sista. Mina ögon rinner alltid på sommaren eftersom jag har allergi mot pollen. Det var allt om de olika kroppsdelarna. Det finns såklart fler kroppsdelar. Och några kan jag inte visa här på YouTube för då tror jag nog att de stänger min kanal. Men tack för att ni lyssnar. Gilla, prenumerera, skriv något trevligt. Det hjälper mig och kanalen. Ha det fint. Ciao!